If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer. If you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. Bra! Du, Viktor. Ja? Jag ljög lite förut, tror jag. Jag sa att du var 11. Ja. Men det är du inte. Nej, jag är 12. När fyller du år? I torsdags. Mm, grattis! Tack så mycket! Men du, jag vet ju att du är en tävlingsmänniska. Ja, det är. Och då är det viktigt att man känner att man ger allt. Ja. Kände du att du gjorde det nu? Ja, det hoppas jag. Tror du att juryn tycker det? Mm. Kanske. Vi får se. Juryn, varsågod. Viktor, du är så otroligt begåvad, så söt och väldigt talangfull. Förra gången när du var med så knockade du mig helt fullkomligt, så jag satt här och grinade. Jag kunde inte ens prata. Jag buffade på Bert och ville att han skulle prata istället. Och det är inte så lätt att överträffa när man har gjort en sån enorm första gång här. Nu är det direkt sändning. Det är supertufft. Det är mycket nerver. Och nu har du valt en låt som är en av de absolut svåraste att sjunga. Mariah Carey, som är allas vår souldrottning. Det är inte många som klarar av att göra det här. Och jag tycker att låten är lite för svår för dig. Du är så pass ung, du är 12 år. I det här läget i din karriär, som är så i starten, så skulle jag verkligen satsa på att ta sånglektioner, gå in mer för att lära mig hur jag gör för att ta hand om rösten, bredda den. Och sen skulle jag jobba så mycket som jag kunde på en scen för att få erfarenhet. För det är vad du behöver just nu. Och det kan man inte få på något annat sätt än genom att träna. Mm. Men just nu tycker jag att låten är lite för svår, att den inte riktigt räcker till. Tyvärr. Ja, Viktor. Förlåt, kan du det med sången, så det tänker inte jag lägga mig i, utan jag tänker mer titta på ditt framförande, ditt sätt att framföra den här låten. Generellt sett har jag lite svårt för barn som sjunger kärlekssånger av den enkla anledningen att de inte upplevt det de sjunger om, och då hackar trovärdigheten lite. Men du klarar det där briljant, du är fantastisk på scenen och du trollbinder publiken, du verkar besynligt nog förstå vad du sjunger och du är min hero. Tack så mycket! Ja, du, Viktor. Tyvärr måste jag hålla med Charlotte här. Du klarar inte den här låten ordentligt. Det är sanningen, tyvärr. Om du var nervös eller om skälet är förmodligen att det är en för svår låt. Och jag förstår inte varför så många alltid gör det misstaget att välja för svåra låtar i sådana här sammanhang. Man behöver inte visa, men det du gjorde förra gången, och det har räckt långt idag, det kan jag försäkra. Men till final kan du inte gå, inte för mig i alla fall. Tyvärr. Okej. Okay.